Ja, här har vi linusfärgen med lite skyddsvatten på topp. Det är en vit bas och den kan sedan spetsas med pulver i påse till önskad kulör. Där finns ett stort antal olika färger att välja på. Det här vattnet, det kan jag röra ner och en pinne kan vara okej, men när vi kommer till pulvret så måste det röras med något annat verktyg. En stavmixer i köket kan till exempel gå alldeles utmärkt, eller någon annan form av omrörare som inte skvätter allting uppåt. Den här färgen kommer nu till att bli någon medium, och så skulle vi haft pulvret till den här gula finns då uppmätt i 1 liters förpackning. Det finns till 3 liters. Vattnet som då låg från början kan jag hälla i en liten kopp, och pulvret häller jag i och är noga med att få så mycket som möjligt med. Det är denna blandningen som kräver någon form av lite tuffare omrörare. Då var det klart för målning, och då har jag den här konsistensen som gör att man lätt rullar med en rulle. Jag känner med pinnen ner i botten att jag har fått med allting, inga klumpar. Och rörpinnen, den ska kunna stå alldeles själv i vakt. En finess med linusfärgen är ju inblandningen av det vi kallar för primer. Det är vattenlösta shellackflingor. Shellack känner vi ju som ett särdeles säkert spärrskikt. Vi använder spritlösta shellackflingor som kvistlack för att stoppa genomblödning av kådan. Men det går enligt gamla medeltida recept att lösa shellackflingor i vatten, och det har vi gjort här. Nu är den lite mörk eftersom det är oblekta råa flingor som är lösta i vatten och inblandad i linusfärgen redan från början. Vilket gör att den har ett gott skydd mot nikotingula tak, mot fläckar efter vattenskador och liknande. Då testar jag först om det räcker med att måla första gången på de fläckarna. Slår det ändå igenom på något ställe kan jag bättra genom att tillsätta primer. Att helt enkelt måla över de genomslagen med primer direkt. Och det gör jag flera gånger. Den är väldigt tunn, det är tunn som vatten, och räkna med att man spärrgrundar med 3 skikt som torkar på en liten stund vardera.
Och därefter målar jag vidare. Och då har jag fått en spärrgrund på de ställen där det behövs.